kommer jag vara samma person om 10 år. Lika många fingrar och tår med gråare hår. Eller har vissa delar redan börjat ruttna bort. Men på kroppen är bara en portal och kompost. Ingen vet om oss, men vi strävar åt ett mål. Undrar om det är ett måste eller något man kan få. Kommer jag att gå eller stanna kvar på samma plats? Känns som läkta såren bättre eller har jag tappat kraft? Fattat att hjulet snurrar till så skruvar loss det. Du byggs i ingen ny som blir ställningen rostig. Ställningen till livet bör vara mindre trotsig. Och kanske en relation som är mera kroppslig. Fattat att hjulet snurrar till så skruvar loss det. Du byggs i ingen ny som blir ställningen rostig. Ställningen till livet bör vara mindre trotsig. Och kanske en relation som är mera kroppslig. Kan låta som att jag ska dyka ner igen.